måste göra det liksom bra varje gång när man ska på scenen. Mm. Det går inte att klippa i det. Jag går nära dig. Exakt, det är liksom en tagning. Mm. Men det är också väldigt tacksamt eftersom att man får direkt respons. Ja, exakt. Mm. Det är ju också det. Simna i magen vill man ju rutinera. I magen är lite ledsen. Nej, jag är lite bra. Ja, kom till ljusen till familjen Andersson. Nej, men alltså, jag tror inte att det går att undgå familjen Andersson om man har växt upp i Sverige. På den morgon. Hoppas du blir diskussion. Alltså, jag var väl lite för mycket så vi första filmen. Jag tror att det var typ början av 80-talet. Så jag missade ju dem. Och nu kanske jag är lite för gammal. Jag ser ljuset då. Det är jätteroligt. Men blir det lite svårare när det är någonting som alla har en relation till, tänker jag. När du ska spela en roll som alla redan har en relation och en bild av. Ja, det är det absolut. För att, som du säger, det är som en bok gör.